Christy, souviens-tu où t'es? Diamanter spårlöst borta. Juvelsmugglarna på fri fot. Undrar varför Rubbel har sparat alla de här urklippen. Och var håller han förresten hus? Han har varit borta i flera timmar nu. Det är trist att vara ensam hemma. Nej men grabben, jag är ju här. Hej, du kom och flaska rom. Ensam är en sinnessjuk mört. Jag undrar vad alla andra gör. Miss jag inte syns till på flera dagar och Meralda. Hon är hemma och äter middag. Oh boy! Äter middag? Jag är också hungrig. Och det är Rubbels tur att laga maten. Typiskt. Nej! Här finns inte så mycket som en fis. Läget är desperat. Det finns bara en sak att göra. Jag får ringa efter en pizza. Pizzeria Doria, vad får du lov att vara? Hej, jag skulle vilja beställa en pizza. Det går bra. Vad vill du ha på den här pizzan? Ja, vad kan man få? Ost? Ja visst. Ost? Mer? Ja tack, så mycket som möjligt tack. Nej, jag menar, vad vill du ha på denna mer? Ost tror jag ju. Och kan man få lite prickig korv också kanske? Ordna pizza med ost och prickig korv. Vi ordnar pronto. Vad ska jag köra denna då? Till Allans detektivbyrå. Till Allans detektivbyrå. Om ungefär 30 minuter. Okej. Hej hej. Gracias. Konstig typ det där. Allans detektivbyrå. Chefen varnade mig för dessa detektiver. Undrar om de misstänker något. Hoppas pizzan kommer snart innan jag imploderar. En ostpizza med prickig korv och ost. Ge hit på momangen. Hörru, den kostar... Ta här, behåll växeln. Ja, men vänta hörru, det här räcker inte. Det är ju Rubbels glasögon. Toppen, pizza. Du är nog grabbad ensam hemma. Händerna! Att fina runda händer! Hallå Rabalde! Leker du skrivbordsunderlägg? Nej! Ryck upp den nu, fåntratt! Vad är det med dig? Jag har ätit upp rummel! Snick snack! Du som är så mager kan väl inte ätit upp någon som är så rund? Då skulle du bli rund själv! Jo, Meralda, jag är säker. Han låg i pizzan. Titta själv. Det enda jag hittade var de här brillorna. Jag vet. Det är det som finns kvar. Resten har ätit upp. Men hur hamnar ni pizzan då? Jag vet inte. Vänta ett tag. Om Rummel var i pizzan måste någon ha stoppat dit honom. Här ligger en hund begraven. Ja, eller snarare en råtta, inbakad. Jag lovar att aldrig äta mer förrän jag hittar skurken som stoppade Rummel i pizzan. Jag med. Mot brottsplatsen. Pizzeria Doria, vad får du lov att vara? Si, visst chefen. Si, jag förstår. Nej, jag inte vet om de misstänker något. Si, jag går undan med detsamma. Hej, hej. Klåpare, allihop. Alltid samma sak. Notera,
Måste skaffa nya medarbetare. Omgående. Pizzeria Doria. Här är det. Mystiskt. Ja, visst är det. Fast jag förstår inte varför de var tvungna att ta koll på stackars rummen. De hade väl dåligt med påle. Måste äta allt. Måste undanröja bevismaterialet. Mamma mia. Nej, försiktigt. Miranda, försiktigt. Hallå själv. Vilka är ni? Varför har ni min ost? Bunke på huvudet. Vad ni gör här? Jag skulle just vilja fråga detsamma. Men det här var min pizzeria. Jag får vara här. Men ni, vilka är ni? Vi är detektiver. Och vi vet vad du har gjort. Ja, just det. För vi hittade nämligen de här. Dessa där. Och vad var det för något? Ett par glasögon är det väl? Rummets glasögon. Så vi vet. Att du har använt honom till pizza på lägg. Just det. Okej. Vad var det där? Det kom härifrån. Mamma mia, råttor vara galna. Oj, rummel. Du lever. Att ni lät skurken komma undan. Vilken skurk? Alltihopa var ju bara ett missförstånd. Du var ju aldrig något pålägg. Ni vet, rummet, nu får du faktiskt ta och förklara det här. Jag har länge misstänkt att den här pizzerian var centrum för en omfattande diamantsmuggling. Men jag hade inga bevis. Och alltså beslutade jag mig för att snoka lite i saken. Aha! Precis som jag trodde. Jag hade precis snoggat över diamanterna när någon kom. Jag var tvungen att gömma mig och utan att riktigt tänka mig för så hoppade jag in i kylskåpet. Det var väl inget särskilt bra gömställe, men jag kunde inte komma därifrån heller. Inte så länge han fanns utanför. Förlåt, jag åt ju aldrig upp pizzan. Hungrig. Vill ni höra eller inte? Berätta, rummet, snälla. Det var förstås i naturen. Men äntligen visste jag hur jag skulle lösa den knepiga situationen. Ordna pizza med ost och prickig korv. Vi ordnar pronto. Vart ska jag köra denna dag? Till Allans detektivbyrå. Till Allans detektivbyrå. Jag lämnar tecken som bara du skulle kunna tyda. Hoppades jag. Och sen var det bara att vänta. Jag kunde ju inte veta att ni skulle låta skurken komma undan. Men det var väl inte vårt fel att du lämnade så konstiga tecken heller? Nåja, han lyckades åtminstone inte få med sig alla diamanterna. Var är de då? Jo, förstår ni. De här skurkarna var inte dumma. De smugglade diamanterna på ett mycket smart sätt. Om jag inte tar fel så ligger hon fortfarande kvar på gömstället, nämligen i... Pizzorna! Men de låg här alldeles nyss! Ja, jag tyckte väl att det knastrade lite. Vad gör du här, klantskalle? Jo, chefen. De där detektivrotterna dök upp. Så jag var tvungen att skäppa. Råttor, va? Nåja, vi återupptar operationen så snart de är ur vägen. Har du diamanterna? Egentligen inte. Vad menar du med det? Det betyder att jag hade så bråttom därifrån, chefen. Nåja, det kommer väl fler chanser. Men du, min kära vän, är ute ur leken. Och vem var det egentligen som sa att du fick äta upp pizzan? Inte jag, så vitt jag kan minnas. Hur går det, Ravalder? Det går mycket bättre om du slutar störa mig hela tiden. Ja. Bara de kommer ut så. Det var den första.